Skulle gå så. Ja, du klar? Ja. Du klar på den? Hallo? Skulle gå. Ja. Det är det dött. Vi har också gått sessnande och har föran. Slipper. Ja. Slipper noen ganger fett med det. Ja. Ja. Så der jo. 2,5 meter. Ja. Det var god tanke, det var mer än det. Absolut.